hon var ju svensk prinsessa ursprungligen, Märta, som hon var gift med. Så det passar ju bra att ha här i Norges hus, tyckte vi då. Norges hus. Här har den norska flaggan vajat. Olika mycket, beroende på väder och vind, sedan 1958. Fram till för några år sedan gick den förstås under namnet Norska Sjömanskyrkan. Tror du på Gud? Nej, jag vet inte vad jag tror på. Alltså, det är inte så att jag är religiös på ett vis, men jag firar det som ska firas då, och jag kan gå i kyrkan på julafton och sjunga med, men inte så att jag liksom är något religiös. Nej. Tror du på ett SM-guld i Allsvenskan då? Ja, det tror jag på. Kopparbergs, Göteborgs FCs norska mittfältare Vilde Böe Risa kom till klubben inför den här säsongen. Hon var med om att vinna sin första klubblagstitel när Kopparberg nyligen blev svensk cupmästare. I damallsvenskans inledning hade hon nog dock hoppats på några tre poängare till. Vi har slurvat lite i passningsspelet, sluppit in lite enkla mål. Och då vinner man inte matcher, så det har varit lite ustabilt. Men jag tyckte nog på lördag så var det mycket bättre mot Djurgården. Där passningsspelet satt mycket bättre och vi var mycket lugnare med bollen. Så då vinner man matcher, så det gäller att finna tillbaka till det. Djurgården, ja. I Kopparbergs näst sista hemmamatch i före VM-uppehållet startade man lite blekt. Gjorde visserligen 1-0 redan efter 9 minuter genom Paulin Hammarlund. Men innan halvtidsvila hade Mia Jalkerud kvitterat för Djurgården. Inför andra halvlek gjorde lagets tränare Marcus Lantz några taktiska förändringar. 4 backar blev 3 och Elin Rubensson, Julia Sigotti, Olme och just Vilde Böe Risa klev in centralt på mittfältet. Ändringen gjorde att Kopparberg dominerade andra halvlek. Rebecka Blomqvist gjorde 2-1 och sedan punkterade Paulin Hammarlund matchen med sitt andra mål för dagen. Snyggt framspelad av Julia Roddar. Du kommer från Bergen i Norge. Berätta lite om din hemstad. Bergen är väl den näst största byn i Norge, ligger helt väst i Norge, är väldigt känd för fisk och en stad där det kan regna ganska mycket, lite sån så här i Göteborg, men en väldigt, väldigt, väldigt fin stad när solen är framme och ja, gillar den byn väldigt mycket. Vad har du fått för ett intryck av Göteborg då? Bra, det är en stor by då. Mycket människor. men fått ett väldigt bra intryck. Följ mig hemma här. Så väldigt bra. Nyligen blev Böe Risa uttagen till Norges VM-lag. Där hon tar plats i samma position som i Kopparberg. Mellan backlinjen och mittfältet. Det var väldigt stort. Det har varit ett mål för mig länge. Jag drog korsbandet för 2 år sedan. Och missade mitt första mästerskap, EM i Nederland, så att jag fick vara med mot VM, det är väldigt, väldigt stort. Hur står sig norsk landslagsfotboll idag? Vi har blivit ganska bra nu. Vi var ju väldigt god för några år sedan. Så fick vi en liten down-periode där vi inte var så bra, men nu tycker jag faktiskt vi är på väg upp igen och hittat en bra spillestil och har gode tränare, ett bra lag, alla tjejerna vet vad de ska göra. Så det känns som att det här mästerskapet kan föra oss ännu längre upp. Finns det några likheter och skillnader mellan norsk och svensk fotboll? Ja, väldigt. Det är ganska likt egentligen. I Norge så är det kanske lite mer fokus på, alltså på det offensiva spelet och ja, alltså det är mer taktiskt bak det då. I Sverige är det kanske lite mer sån man måste vinna för att, alltså samma hur man gör det, men man måste vinna. Så kanske lite mer taktiskt i Norge här, lite mer sån mer fysisk och dueller för att liksom få bollen i mål. 2018 blev norska anfallaren Ada Hegerberg historisk
när hon som första kvinna vann Ballon d'Or. Det är väldigt, väldigt stort att en från Norge kan vinna Ballon d'Or. Det visar bara att det är möjligt för alla och att man måste tro på sig själv för att alla kan uppnå det. Så det var väldigt, väldigt bra. Hon är ett bra förebild. Varför väljer hon att inte ställa upp i landslaget, och tror du, och vad tycker du om det? Det är något vi har pratat om innan i landslaget som vi har blivit eniga om att vi inte har så mycket fokus på. Vi fokuserar på de som är med och de som vill spela för landslaget. VM-platsen och framgångarna i Kopparbergs Göteborg känns förmodligen extra skönt med tanke på att en korsbandsskada satte stopp för spel under hela 2017. När det hände var det tråkigt, såklart. Det var precis innan ett mästerskap. Kändes som att jag var inne i laget, kom till att spela för landslaget. Jag hade gjort det ganska bra i klubb. Följt att liksom, utvecklingen min gick bra. Och sen drog jag korsbandet och blev satt tillbaka i ett år. Med mycket hard träning och ett mentalt spel egentligen. Det att träna själv i 12 månader är ganska mycket. Men jag känner att jag har blivit starkare och jag har kommit gott ut av det. Det är ju många som brukar ha efterverkningar av det, men heldigvis så har jag kommit väldigt bra ut av det och haft en bra träningsperiod det året som gör att jag nu är helt tillbaka igen. När Böe Risa var blott 17 år gammal gick hennes pappa Terje Risa bort. Terje som själv var en stor fotbollsprofil i Bergen. Vilde har tidigare berättat om hur hon i det ögonblicket bestämde sig för att satsa helhjärtat på fotboll. Det var lite ett fristed för mig med fotbollen. Alltså jag kunde bruka det där jag inte behövde tänka så mycket, inte behövde sorga så mycket. Så det var mer ett val om att det här är det här jag vill. Och det här jag vill bruka tiden min på. Jag får energi av att spela fotboll. Och jag kunde vara mina bästa vänner när jag spelade fotboll. Så det var ett sted som jag tyckte var väldigt bra och som jag trivdes med. Och som jag kände att det här kunde jag vara bra i och ville verkligen satsa på det. Finns han med dig när du representerar Norge eller när du går ut på Valhalla IP för match? Ja, alltså han representerar mig alltid. Men det är inte som att jag tänker på det precis innan jag går ut på planen. Det är mer att jag vet vad han stod för och vad vi gjorde tillsammans. Och sen är det jag som gör arbetet nu. Om du får möta Sverige och du gör mål, kommer du fira som en galning? Eller kommer du liksom inte... Nej, då tror jag måste fira så.